Ja, just det. Nu sa studiemannen till mig att man kan ramla ner från taket och panelerna kan gå sönder också. Det är därför du inte ska upp mitt i vintern och skotta panelerna. Men jag tycker bäst om vinerbrödsprincipen, så skit i att skotta. Hej, Magnus från Vättersol här. Ska jag upp på taket och skotta mina paneler när det ser ut så här? Svar nej. När du har skottat av all snö så har det gått åt 500 kalorier. Och den el du får motsvarar inte ens ett wienerbröd på hela dagen. Så nej, spar den energin och ta ett wienerbröd i alla fall. Det är så här att vintertid så är det som ni ser, eller kan vara i alla fall, snö på panelerna. Och då ger solcellerna betydligt mindre. Men det är faktiskt inte för att det ligger snö på panelerna som solcellerna ger mindre. Utan anledningen på att det ligger snö på panelerna är att det är mycket mindre energi i solen under vinterhalvåret. Och det är ju den energin som solpanelerna omvandlar till el. Så sommartid, då har vi det varmt och gott. Luften är varm och då ger panelerna mycket el. Och vintertid så är det lite energi i solen och det är därför vi har minusgrader och får snö vid regn då. Och då får man helt enkelt inte mycket energi ut från panelerna. Det var allt från Vättersol i denna snöiga dag.